Ja, låt oss titta lite på olika typer av parameteröverföring. I första hand call by value som är det vanligaste, även call by reference. Och lite ovanligare call by name, call by need och även ren makroexpansion. Och om vi börjar med call by value, det är det som vi har i vanliga C till exempel. Jag har en funktion, låt oss säga att den heter f. Och så tar den två argument, x och y. Och i funktionen så gör man någonting. Jag sätter en annan variabel z till x plus y. Och sen sätter jag en annan variabel t till, låt oss säga, y. Och sen kanske jag gör någonting ytterligare, men det bryr jag mig inte om att ha med här. Så. Och sen har vi ett anrop. Jag anropar f med, låt oss säga, x plus 2 och så har jag en annan funktion g som jag anropar och lägger till 3 på det här viset. Ett sånt där anrop. Ja, hur funkar det när man har call by value? Vad händer? Vad händer för någonting? Vanlig C, eller C++, eller Java, eller C#. Kopiera närmare. X plus 2. Ja, eller vad det gör är att den räknar ut först vad värdet blir och sen kopierar. Så att vi räknar ut vad x plus 2 blir, det vill säga hämta värdet av x, lägg till 2. Det kanske blir 17. Och har vi ett funktionsanrop, ja, då kör vi den funktionen. Vi får tillbaka ett värde, lägger till 3 och låt oss säga att det blev 23. Och sen när funktionen här anropas, vi får en aktiveringspost med x och y på det viset. Och så kopierar vi dit värdet. Vi skickar värdet dit. Och det här gör ju att börjar jag ändra på värdena så påverkar det inte det som händer där. Det är call by value. Om vi tar call by reference nu. Och hade det varit C++ då så vet ni att man får skriva int ett sånt där och-tecken. Och sen kan vi göra precis samma sak. Och så har jag ett anrop. Ja, nu kommer det bli konstigt om jag ska anropa med x plus 2. Så låt oss ta några andra variabler, a och b. Här har vi aktiveringsposten för main, om vi antar att det här finns. Och att a och b har värden. 3 och 18 till exempel. Och vad händer då när man anropar f? Vad är x och y för något? Ja, om nu någon vill säga pekar och så är det inte alls omöjligt att det är implementerat på det viset. Men grejen är att x blir ett alias. Det blir en referens till a. Det kan vara gjort som en pekare eller på något annat sätt. Men idén är att x är i princip a. Och y är i princip b. Så att de är alias för a och b. Det är det som är call by reference. Man ska inte nödvändigtvis tolka referenser som pekare, men det kan vara implementerat som pekare. Okej? Okay. Call by name nu. Om vi går tillbaka till vår ursprungliga funktion här. Den här, och så gör vi call by name. Låt mig förresten, jag skriver den på nytt här borta så att det inte blir förvirrat. Då skriver jag
By name. Och så har vi samma anrop som vi hade där borta. F x plus 2 g plus 3. Och vad innebär det här? Jo, nej, men då tar vi i princip den här koden, det här uttrycket, funktionen x plus 2, och så stoppar vi in den istället för x här. För x, det här x var ju det som här borta hette x plus 2, och y här blir g-anrop plus 3. Och även här blir det g-anrop plus 3. Så att vi tar, man kan säga att vi tar koden här och stoppar in den. Med hänsyn tagen till att vi inte ska få några, vi ska inte blanda ihop variablerna. För att här har vi en variabel x som är lokal i funktionen. Här, det här x:et kan ju inte vara det x:et, utan det här är något annat x. Så att när det står x plus 2 här, så är det inte det där x:et plus 2, utan det är det där x:et plus 2. Så man stoppar in hela uttrycket, kan vi säga, i funktion. Och det får ju den effekten att när vi kör det här sen, ja, här räknar vi ut x plus 2, här anropar vi funktionen g och lägger till 3. Här kommer vi anropa funktionen g en gång till. Vad händer om vi ändrar värdet på x eller y inne i f? Här kommer det att ge fel, för att det skulle motsvara att vi sätter g plus 3 lika med till 18 till exempel, om vi ska sätta y till 18. Och då skulle vi behöva ändra värdet på returvärdet, det skulle bli väldigt konstigt. Jag tänkte snarare att man skulle ha satt g plus 3 plus kanske 1, eller plus liksom värdet som man vill ändra nu. En gång till, om... Att man liksom adderar, eller ja, jag förstår hur du tänker, ja. Jag tänker, om man sätter y lika med 100 här i funktionen, ja. Så skulle ju där, om jag med call by name, så kommer det här att bli då sådär. Ja. Och det går ju att tänka sig språk där det fungerar att göra så, men det normala är att det här skulle ge fel. Så det är call by name som helt enkelt stoppa in koderna. Call by need, det är samma sak, men man upprepar inte beräkningar. Utan när jag väl har räknat ut vad y blir genom att köra funktionen g och lägga till 3, då kommer jag ihåg det värdet. Så jag behöver inte göra det igen. Om man säger lazy variation, lat beräkning, så är ju det samma sak här, att det är först när jag behöver värdet y första gången som jag faktiskt räknar ut vad det blir för något. Och sen behåller jag då det värdet till nästa gång jag behöver. Så det är call by need. Sen call by macroexpansion. Ja, det är en vanlig makroexpansion som jag sett med C3-processen. Jag stoppar in koden rakt av här. Men eftersom... Om vi tar den här varianten. Eftersom den då bara gör makroexpansion, bara textmässig expansion, så kommer ju den här raden att bli int z är lika med x plus 2 plus g plus 3. Och då blir det ju fel x. För det där x:et var ju, som vi sa, inte det x:et, utan det är ett annat x här nere. Ni är med? Och det vanliga är ju call by value som finns i de flesta språk. Även Java, där man håller på att prata om referenser hela tiden, har call by value. Det är bara att alla objekt refereras med pekare där. Fast det är dolt av syntaxen, så det syns inte lika bra som i C och C++. Call by reference har vi i C++ med den här syntaxen. Och call by name och alla de andra är mindre vanligt. Däremot i funktionella språk så har man ju lat lazy evaluation, lat beräkning. Och då är det ju call by need, det är ju det som är lat beräkning.
Okej. Jag tänkte prata en del om skräpsamling, automatisk skräpsamling, garbage collection, och hur det kan implementeras. Så vi tar och suddar ut det här, så ska vi prata skräpsamling. Och så ska jag börja med att rita en bild här. Den där bilden, tanken är att den ska illustrera varför det här med minneshantering är så svårt och så lätt att göra fel. Säg att vi har ett lite större program som består av tre delsystem, ett och ett annat och ett tredje. Och så har vi diverse dataobjekt vi jobbar med. En del dataobjekt är lokala i varje delsystem och en del delar man på. Och hur vet jag när jag kan ta bort ett dataobjekt? Ja, säg att jag håller på och jobbar här i ett annat delsystem. Det är nummer två här. Och så är jag klar med det här dataobjektet. Så jag behöver inte det. Jag sätter den pekaren till noll. Kan jag ta bort det här dataobjektet? Nej, naturligtvis inte, för att jag har en pekare där. Från ett annat delsystem håller på att jobba med. När det här delsystemet är klart med samma datorgrepp och tar bort sin pekare till det, sätter den till noll. Kan jag ta bort den då? Nej. Varför inte? Den pekar på ett annat objekt. Det gör väl inget. Det går ju inte längre när jag tar bort den där pekaren, så går det inte längre att nå det här datorobjektet. Så nu är det inte nåbart. Och då är vi ju, i och med att det inte går att komma fram till det datorobjektet, så kan vi inte göra något mer. Så då är vi garanterade att det här datorobjektet kommer aldrig mer att användas till någonting. Så då kan vi ta bort det. Men det är inte så lätt för det här delsystemet att veta det. Det måste ju titta i alla de andra. Fråga, används det där? Används det där? Så det är först när vi vet garanterat att ingen har kvar någon pekare som vi kan använda, som vi kan ta bort. Även här då, det här tredje dataobjektet. Ja, igen då, när jag inte längre i det tredje delsystemet använder det, så kan jag inte ta bort det, för det används fortfarande här borta. Men även här då, när jag tar bort den sista referensen till det från det andra delsystemet, så kan jag inte ta bort det heller, för att det är ju så att det här andra dataobjektet har en referens till det. Så det kan ju vara så att det här delsystemet fortfarande jobbar med det här och kommer att följa den pekaren dit. Så att det är ganska svårt att vara säker på att ett dataobjekt inte längre används. Jag måste leta igenom hela systemet för att hitta eventuellt om det finns kvar någon referens. Och det där gör att manuell minneshantering med malloc och free eller med new och delete i C++ är besvärligt. Det är väldigt lätt att göra fel.
Och även om man noga har tänkt igenom allting och sen så lägger vi till det här fjärde delsystemet som plötsligt har en pekare någonstans. Ja, då måste vi göra om allt jobbet. Så det där är en sån här sak som datorer ju faktiskt är väldigt bra på. En massa tråkig administrativa detaljer skyfflande och aldrig göra fel. Det är datorer bra på. Och en massa skyfflande av att hålla reda på exakt vilket objekt som används och alla pekare till det. Det är datorer bra på. Så automatisk skräpsamling, att automatiskt systemet hittar att när det här objektet inte längre har några pekare till sig, då tar vi bort det. Det är lättare för datorer att göra det. Och låt oss då titta lite på den typen av automatisk skräpsamling. Skräpsamling, eller på engelska då, garbage collection. Det är ungefär betyder det snarare sophämtning än skräpsamling. Det är en sån här lite fel konstig översättning bara. Tanken är då att sopbilen kör runt och samlar ihop alla sopor. Vad är det som är skräp då? Ja, skräp är döda data. Och vad är döda data? Jo, det är data som inte kommer att användas mer i programmet. Men döda data är inte så lätt att veta, för att visserligen kanske vi har en pekare här till det där dataobjektet. Men vi kommer inte att använda det mer. Det är väldigt svårt att veta det, för då måste vi förutsäga framtiden på ett ganska besvärligt sätt. Så att istället för att prata om döda data så brukar man prata om nåbara data. Så med skräp menar vi då inte egentligen data som inte kommer att användas mer. Utan vi menar data som inte går att använda mer eftersom de inte går att nå. Det finns inga pekare till dem längre. Och tanken är då att automatiskt så ska sådana data samlas upp. Till exempel vi hade vårt första dataobjekt här. När den sista pekaren försvinner eller lite senare och inte nödvändigtvis exakt då, så ska det här dataobjektet tas bort. Vilket innebär då normalt att minnesplatsen markeras som ledig så att man kan använda den på nytt. Och låt oss då se hur man kan göra detta. Det finns ett antal sätt, men det vanligaste då, eller det enklaste, den grundläggande, kallas mark and sweep. Ungefär markera och sopa upp. Och vi ska titta på hur mark and sweep fungerar. Jag behöver lite exempeldata här. Och vi ska börja med att prata om något som heter rotmängd. Rootset på engelska. Det är de variabler och dataobjekt som är direkt nåbara. Så har jag globala variabler i mitt program eller variabler på stacken, lokala variabler. Det kan vara enkla pekare som de där, eller mer komplexa objekt som innehåller pekare. Till exempel den pekar dit och så vidare. De där kan vi inte skräpsamla, för de är åtkomliga hela tiden. En lokal variabel i en funktion, den kan man ju komma åt direkt. Man behöver inte följa någon pekare till. Däremot skräpsamlade data som normalt betyder samma sak som att de är allokerade på heapen. Antingen med new-malloc eller att
språket i sig då och lägger alla mer komplexa i alla fall dataobjekt på heapet. Så till exempel då så kan vi ha det här objektet, vi kan ha det här objektet och det där objektet och det där objektet och det där. Och de här kan ju innehålla pekare till varandra på diverse sätt. Vi kan ha lite nullpekare. Och en del av de här refereras nu från rotmängden. Så. Jag kallar det här för skräpsamlade objekt. Samlade. Det är de som vi eventuellt kan ta bort om de inte längre är nåbara. Tittar man här så ser man ju direkt att ja, det där objektet, det kan vi ta bort. För det går inte att nå. Men hur gör man det då? Jo, börja med att mark and sweep. Varje objekt får en flagga, en märkbit. Varje data eller har en flagga, vi kan kalla det för märket. Så åtminstone alla de skräpsamlade objekten, för att de i rotmängden kan vi ändå inte ta bort, så att de kan vi skruta i, men alla andra behöver den flaggan. Antingen att man ser till att varje objekt då har en header, ett headerfält av något slag där man kan stoppa in den. Eller så skulle man faktiskt kunna samla alla flaggorna någon helt annanstans. Steg 2. Nollställ alla flaggorna i alla objekten. Så vi går igenom alla objekt och nollställer flaggorna. Och nu kan man ju tänka sig att det finns en motsägelse här, för jag sa ju att vissa objekt går inte att nå längre. Till exempel det här. Hur kan vi nollställa flaggan på om vi inte kan nå det? Men vi tänker oss att systemet har ett sätt att hitta alla objekten. För annars, hur skulle det kunna återvinna några objekt om du inte kan hitta dem? Om de är försvunna för evigt. Så skräpsamlingssystemet, runtime-systemet, har ett sätt att gå igenom alla objekt. Och det börjar med att nollställa alla flaggorna. Sen kommer då märkfasen. Markera. Vi ska markera alla nåbara objekt. Och det gör vi genom att utgå från rotmängden. Och sen rekursivt följa alla pekare tills vi inte kommer längre. Till exempel börjar med den. Ja, då kommer vi dit. Kan vi gå dit. Ja. Då kan vi sätta den flaggan. För att det här objektet är alltså nåbart från rotmängden. Men sen kommer vi inte längre, för det finns inga pekare ut därifrån. Så vi går tillbaka och så tar vi nästa pekare. Dit. Vi markerar. Och så fortsätter vi rekursivt att följa pekare. Här kommer vi till en som vi redan har varit på, så den behöver vi inte titta på igen. Däremot så går vi hit. Här har vi en. Och så ska vi rekursivt gå vidare dit. Här har vi ett som var nåbart som inte har varit tidigare. Och då var vi klara med det. Och så hade vi den där som vi ska följa också. Den följer vi hit. Och så fort vi kommer till ett objekt där flaggan är satt, då vet vi att vi har varit där redan och gjort markeringen. Och jobbat vidare rekursivt. Så där kan vi stanna. Det behöver vi gå vidare. Så utgående från rotmängden. Och rekursivt tills vi inte kommer längre. Markerar vi alla nåbara objekt. Okej?
Och sen sweep. Sopa upp. Sopfasen, det vill säga alla omärkta. Alla objekt som inte har fått flaggan satt. Vi går igenom alla objekt och hittar till exempel det där som, ja, eftersom vi inte har fått flaggan satt, efter att vi har gått igenom alla som går att nå från rotmängden, så uppenbarligen så går det där inte att nå. Och så markerar vi det minusutrymmet som ledigt, så att det kan återanvändas. Och så är skräpsamlingen klar och vi har vi har återvunnit allt icke-nåbart minne. Det kan ju mycket väl vara så, som jag sa förut, att det här objektet aldrig mer kommer att användas. Men det kan inte skräpsamlaren garantera. För det går fortfarande nog. Så vi bara har återtagit det som garanterat inte mer kan användas. Okej, okay. Mark and sweep. Mark and sweep har förstås nackdelen nu. Att det här, så att säga, måste stoppa världen. Medan jag håller på att gå igenom här så är det inte så lyckat om programmet också i en annan tråd än skräpsamlaren håller på att flytta runt en massa pekar. För det kan ju förstöra ganska ordentligt för mig när jag letar igenom vad som är använt och inte använt. Så i sin enklaste form så talar man om Stop the World Garbage Collection. Det har också nackdelen att jag måste, för att skräpsamla, måste jag gå igenom alla data i programmet. Och har jag läst in en stor databas, massa gigabyte med data, så tar det ju rätt lång tid att göra det här. Även om nästan alla data hör till den där stora databasen som jag läste in i minnet och som nästan aldrig ändras. Så att det är en massa jobb som måste göras gång på gång, i onödan egentligen. Och det gör att åtminstone lite äldre skräpsamlare var ganska ineffektiva. Man satt och körde programmet och sen plötsligt så stannade allting en liten stund. För att skräpsamlaren gick igång. Och jag hade en list på telefonen en gång som gjorde animeringar. Då såg man verkligen att den körde och stannade och så körde och så stannade och så körde och stannade. Och det var väldigt störande för animeringen. Så det finns varianter på Mark and Sweep här. Den första generationen, Generational Garbage Collection, den ska hjälpa till mot det här med att vi hade till exempel en stor databas som går sig igenom hela tiden fast den inte ändras. Tanken är nu att vi ska bara gå igenom de nya objekten. För att om man tittar på hur det brukar vara med program, så de skapar en massa objekt och de flesta kastas bort ganska fort. De skapar en massa objekt och de flesta kastas bort. Och sen är det en del som sparas lång tid. Den här stora databasen till exempel. Och tanken är då att man har från början en ung generation. Vi kan kalla det för nursery, alltså barnkammare. Och så skapar vi våra objekt. Och sen skräpsamlar vi den. Och de av objekten som då är kvar efter första skräpsamlingen, de här fem, de flyttas till den äldre generationen. Så att de här 1, 2, 3, 4, 5, de hamnar här. Och sen är den unga generationen tom igen. Vi jobbar ett tag, skapar objekt. Och så kör skräpsamlaren igång, men bara den unga generationen skräpsamlas. Och det här objektet överlevde. Det vill säga, när ett objekt överlever så flyttas det till den äldre generationen. Så vår unga generation blir tom. Så håller vi på så. Sen måste vi ibland skräpsamla även den äldre generationen. Men det gör vi ganska sällan, låt oss säga var tionde eller var hundrade gång som vi kör skräpsamling av den unga generationen.
Och då blir ju effekten att den här stora databasen med en massa data som nästan aldrig ändras, den körs bara igenom var hundrade gång. Så att vi får mycket bättre prestanda. Har man bara två generationer så är problemet att objekt som råkade vara i användning, fast de var ganska kortlivade egentligen, när skräpsamlingen körs, flyttas till äldre generationer. Så därför brukar man ha tre generationer, en mellangeneration. Så att saker inte kommer till den äldsta generationen förrän de faktiskt är, har funnits ett tag och kan beräknas och överleva längre. Men det där förbättrar prestandan. Nästa variant är inkrementell skräpsamling. Då gör vi som förut egentligen, men vi håller reda på hur långt vi har kommit. Så att medan skräpsamlingen så kör så kan man stoppa den. Och sen kan det riktiga programmet köra vidare och göra vad det gör för någonting. Och sen efter ett tag så kan man stoppa det riktiga programmet och köra lite mer inkrementell skräpsamling. Och sen kan man stoppa den igen och det riktiga programmet kan köra. Då måste man hålla reda på, som sagt, väldigt noga vad har jag gjort och inte gjort. Och det riktiga programmet måste stödja det där så att den håller koll på, ja, nu är jag inne i någonting som redan är genomgånget och så måste jag då ta hänsyn till det när jag gör ändringen. Men på det viset så kan man få, man slipper det här att världen stannar för skräpsamling. Visserligen med generationer så blir det inte så långt länge som världen stannar, men så småningom när man faktiskt ska skräpsamla med en generation så stannar ju systemet i alla fall en stund. Det slipper man med inkrementell skräpsamling. Och har man inkrementell skräpsamling så att jag kan köra en liten bit i taget och det riktiga programmet måste ta hänsyn till hur långt jag har kommit, då kan man ju ha trådad skräpsamling. Det vill säga, jag har en skräpsamlartråd som ligger och kör. Och har jag då en flertrådad processor, så, eller flerkärningprocessor, som kan köra flera trådar parallellt, ja, då är det jättebra att ha en skräpsamlartråd som ligger och kör. Det blir förstås lite sämre prestanda än om jag hade gjort allting för hand i sig och hållit reda på att nu kan jag ta bort den där. Särskilt med minnescache och sånt, att skräpsamlartråden, även om den inte stör huvudtråden eller huvudtrådarna i programmet så mycket, så den använder ju cachen på processen. När den ska hålla på och titta på de här så måste du ta in dem i cachen, och då kanske jag får sämre cachebeteende på huvudtråden. Men det blir i alla fall ganska bra prestanda även med skräpsamlar. Och jag får fördelen att det blir rätt. Jag får varken dangling pointers eller minnesläckor. Okej? I C har man ingen. En gång till. I C, då finns, ingen. I C finns det ingen skräpsamling. Men om vi hinner så ska vi titta på det som kallas konservativ skräpsamling, som faktiskt går att plugga in i ett C-program. Därför det här kräver ju stöd av att systemet kan ha de här flaggorna och gå igenom alla objekt och sådär. En variant till då, på hur man kan ha automatisk skräpsamling som inte då brukar kallas för garbage collection, det är referensräkning. Och om det inte är några frågor på Mark and Sweep och dess varianter, så referensräkning är en ganska enkel idé egentligen. Man håller reda på hur många pekare man har till varje objekt. Och när den är noll så tar man bort det. Referensräkning. Tanken är då att vi har ju fortfarande någon form av rotmängd här där, som är därifrån vi utgår för att se om saker är nåbara. Och så har vi då, låt oss säga, de här fyra stycken dataobjekten.
med lite dekar i sig. Och från början så är alla nåbara på det här viset. Så. Och vi tänker oss alltså att vi håller reda på antalet pekare till varje objekt. Här har vi då en. Till det här objektet har vi två. Till det här har vi två. Och till den här har vi tre stycken pekare. Så referensräkning i det här fallet. Nu ska jag inte blanda ihop det med references som är called by reference eller C++ references. Utan det här är alltså räkna antalet pekare till. Så kallar det pekarräkning i det här fallet. Ja. När vi nu ändrar någonting, till exempel vi tar bort den här pekaren här och sätter den här pekarvariabeln till noll. Ja, då får vi räkna ner den här pekaren här. Och flyttar jag en pekare till ett annat objekt, till exempel att jag flyttar den här pekaren här från att peka på objekt 2 till att peka på det här objektet här. Ta bort den och peka dit istället. Ja, då får jag först räkna upp den till 2 och sen räkna ner den till 1. Så att jag hela tiden håller reda på antalet pekare. Och om man nu har en enda byte, då kan man ju räkna upp till 255 pekare. Vad händer när det blir 256? Ja, till exempel kan man göra så att när det blir 255 så räknar vi det som att det är oändligt många pekare, så då kan man inte ta bort det objektet någonsin. Vad händer då när det blir 0? Vi tar bort den där. Ja, då blir det ju 0 pekare hit. Och då ska vi ta bort det objektet. Men innan vi tar bort den så måste vi följa de pekarna utifrån det. För att nu den här pekaren dit, den försvinner i och med att det här objektet försvinner. Och vi får räkna ner den där referensräknaren till 1. Okej. Okay. Det där är förhållandevis lätt att göra, för man kan göra det bara för en viss objekt då, eller om jag har en klass med öppna filer och det ska jag räkna ner till noll när sista referensen till det försvinner. Det har fördelen jämfört med mark and sweep att det här tas ju bort direkt. När sista pekaren försvinner så tas det bort. Till skillnad från mark and sweep där, ja, när skräpsamlaren får lust att köra och när den så småningom kommer fram till det objektet, då tas det bort. Här tas det bort direkt. Så det är en fördel. Men ser ni några nackdelar med referensräkning? Vad händer om man tar bort från runtime där? Där. Ja. Då räknar vi ner den till 0, då tar vi bort den där och räknar ner den till 2. Så där har vi första nackdelen. Här har vi en cirkulär datastruktur. De här två objekten pekar på varandra. Och de kommer aldrig att försvinna. Nu när jag tagit bort den sista. Så att cirkulära datastrukturen kan bli liggande kvar för alltid. Och det är ju en nackdel. Så man kan behöva kombinera ihop referensräkning. Att lägga till någon mark and sweep grej som körs lite grann då och då. Sen finns det ett annat problem med referensräkning och det är prestanda. Ni kommer ihåg igen då, cache-beteende på moderna datorer. Den cache som är närmast processorn och dess register är åtminstone 100 gånger snabbare än vår primärminne. Vad är det jag gör varje gång jag flyttar en pekare? Låt oss säga när jag flyttar den pekaren därifrån så att den pekar dit istället. Jo, jag måste gå in i det här objektet som ligger någon helt annanstans i minnet där pekaren pekar och ändra i det.
Jag måste gå in i det där objektet som ligger någon helt annanstans i minnet och ändra i det. Så att jag förstör minneslokaliteten. Jag ändrar en pekare här borta som råkar peka där och där. Jag flyttar den och pekar dit. Och då måste jag alltså gå där hit i minnet och ändra där och ändra där. Så det kan ge en försämring av prestanda. Så det är två nackdelar med referensräkning. Dels det här med cirkulära datastrukturer, men också försämrat cache-beteende på programmet. Sen får du inte riktigt med Marking Suite. Alltså man får ju, men det är samlat i tiden när Garmin kör. Det är klart, är den inkrementell och håller på att köra hela tiden och parallellt trådar, då förstör man kanske cache-beteendet också. Men här är det ju så att varje gång jag ändrar en pekare så är det inte bara här i minnet jag ändrar, utan jag ändrar på två ställen till. Okej. Nu är det mindre än en minut kvar och jag ska förklara konservativ skräpsamling. Vad den handlar om, och det får vi titta på nästa gång om vi ska hinna med det, det är att vi betraktar allting som pekare för säkerhets skull. Så att om det finns ett tal, 13 någonstans, så om jag inte vet om det är en pekare eller ett heltal, så räknar jag med att det är en pekare till adress 13. Och sen skräpsamlar jag bara sånt som garanterat inte går att nå, även om alla heltalen skulle vara pekare. Det är kanske svårt att förstå den korta beskrivningen då, men om vi hinner nästa gång så ska vi titta på konservativ skräpsamling också. Annars är vi klara för idag. Okej? Okay.